Ja, du i varje fall. Inte jag. Inte så mycket jag. Men vi ska åka iväg nu till Silver, precis som jag säger. Och så ska vi åka till ett ridhus. Där du har ridit förut faktiskt. Får vi se hur det går. Jag tror att det är hoppning på schemat idag också. Mm. Det är det. Förra gången galopperade jag barbacka. Ja, hur kändes det då? Bra. Bra, var det roligt? Ja. Ja, gött. Mm. Först en liten pyttebit, sen en halvan och sen ett fjärrsvarv. Ja, det var riktigt bra faktiskt. Och vill man se det i klippet så ligger det uppe på vår YouTube-kanal. Men nu ska jag koncentrera mig på att köra och så ses vi alldeles strax igen. Jag ska kunna cirkulera mig på pinnen. Vad heter det? Jag ska koncentrera mig på pinnen. Snyggt. Hallå? Hej. Du är så söt. Ispåse. Ja, det har rullat sig lite. Och så regnade det precis. Gjorde det? Ja. Missade vi regnet? Ja, jag dödade en spindel. Mamma brukar säga att när man dödar en spindel så börjar det regna. Har du dödat en spindel? Ja, jag gillar inte spindlar. Jag bara... Jag är jätterädd för spindlar. Va, är det sant? Ja. Lille Silver. Vi är framme. Vi är framme. Spännande. Spännande. Det är en smeknamn. Ja, jag vet. Det är bra smeknamn, va? Så. Kör lite uppvärmning. Och så har vi byggt bana. Så är Tilda och alla med idag också. Kommer till det. Vilken fart. Ska vi se vart hon kommer. Kommer hon på hinnet här, tror jag. Snyggt. Riktigt bra. Lite. Ja. Det var en kall. Beta lite där. Känns det bra? Och så kom igen. Och så skinka på han, kom igen. Titta på inret! Och så sparkar du på honom! Bra! Bra jobbat!
Nu får jag testa att rida på Allan. Ja, fick du hoppa upp på Allan? Hallå Ellen! Han käkar lite på mig. Vad heter hon? Tilda. Tilda, vill du testa att rida banan med Silver? Ja, nu ska hon köra järnet med Silver här. Vi sa ju det. Mm. Bra! En cowboy silver. Ja, cowboy silver. Sådär skarp sväng cowboy. Oj! Han vill inte göra det. Nej, men ser du vilka skarpa svängar han tar? Oj! Han tyckte det på stängte in. Han tycker det ser... Allan tycker det är läskigt i det, för han inte vågar titta. Tror du? Mm. Oj! Ja. Kom igen, Sillen! Du ser du vilket tempo Tilda har när hon rider på honom? Ja. Ja. Och det sista ändet där hade vi också sånt. Mm. Snyggt Silver! Snyggt Tilda! Megahästen. Är du för skitta på Allan? Mega häst. Och så fick Tilda ta Silver där borta. Den lilla hästen. Ja, det är lite skillnad. Ja. Vilken bra avslutning med jag, va? Ha? Ja, fast det är idag löste hon jättebra. Stänger in henne. Jag brukar inte kolla läget i alla bort. Ja, det kändes som att han... Åh, var ska jag gå in någonstans? Hej Jussi! Hallå Jussi! Det blev inget ridhus som mamma trodde. Vi red med Tilda istället. Eller? Ja, vi var ju i paddocken där de brukar hänga, där de hade sitt stall. Mm, jag hoppade där. Och sen en liten skogspromenad. Ja, tyckte du att det var kul eller? Ja, för jag önskade mig det när jag fyllde 7 år. Mm. Då önskade jag att gå på en skogspromenad. Så fick jag det med Tilda. Perfekt! Hoppas att ni gillar videon. Tryck en tumme upp eller kommentera. Hej då, vi ses i nästa video.